Tibbitt och Bare Åk, som en känd figur har sagt väldigt många gånger. Hej! Hej! Vad fin du är! Tack så mycket, du också! Vad tycker du om den här? Om det är Ingemar Stenmark så är det precis vad det är. Då blir man ju jätteglad, va? Eller hur? Eller hur? Och vad tror du att hans gamla slalomdräkt kan vara värd? Åh, 100 000. Okej. Okay. Ja. Mm. Och vad tror du är dyrgripen, värt mest? Jag har funderat lite grann på den där klockan. Men bordet är ju också rätt spännande. Mm. Det är många spännande grejer. För att inte tala om den här lilla figuren. Hej. Hej. Alltså det här är ju då en liten kanna från Kina. Vad tror du den kan vara värd? Alltså jag skulle säga 500, men jag tror att gitarren är faktiskt 500. Så kanske 5000. Okej, okay, du tror att gitarren är en 500. Vad tror du är värt en 500 000 då? Då gissar jag på bordet. För jag tror att det är någonting spännande som händer kring bordet. Jag tror att det är någon... som kanske signatur eller... Okej. Okay. Ja, vi får väl se så småningom. Bordet är i alla fall populärt. Och tjenare, hej! Du har varit här förut. Någon gång, ja. Ja, vad kul. Välkommen tillbaka. Tack, tack. Och du står här framför den här guran. Ja. Mm, vad tror du om den? Ja, jag tror inte att den är den mest värderade. Även om det är Kent som har signerat alltihop. Men... Exakt, det har du redan sett. Ja, 100-150 000 skulle jag tro. Okej. Okay. Men ja. jag tror att klockan är 500 000. Du tror på klockan Gustav, också? Gustav den tredje. Ja, exakt. En gustaviansk klocka, en gitarr från Kent, någon slags kinesisk kanna och ett bord och en stol. Det är dags för kvällens tävlande att snart lista ut vilken som är kvällens dyrgrip. Och ni är hjärtligt välkomna. Ja, då är det återigen dags för antikvärldens främsta Grand Slam-turnering. Och vid min sida som vanligt, domaren som smashar in både svordomar och kunskaper, Karin Lazarov. Karin, ja? Du är ju alltså sjuksköterskan som blev antikexpert och som blev tv-stjärna vid 65. Men vad drömde du om när du var liten? Liten? Ja. Lagom stor för att bli diskodrottning och hänga med den gamla Andy Warhol på Club 54 i New York. Det var det som var drömmen. Studio 54. Ja, ja, ja. Du vet vad jag drömde om? Nej. Jag ville spela Wimbledon och jag ville vinna Eurovision. Något som kvällens gäster har gjort. Ja. Välkomna Måns Zelmerlöw och Jonas Björkman. Ja, så är det ju. Vunnit Eurovision och spelat Wimbledon och massa Grand Slam-turneringar. Men det här är ny mark. Det här är det värsta jag har gjort. Jag är så nervös nu. Är du nervös? Ja, och nu, bara titta på de här föremålen. Det är helt omöjligt att säga. Ja. Nej, det är... Kan ni någonting om antikviteter och konst och... föremål. Jag samlade på frimärken när jag var 8. Ja, ah, perfekt. Det hänger med. Vi hoppas att det ligger något. Sitter kvar. Har vi inga? Oh. Nej, det var synd. Ja, lite tennisracket där hemma, men det hjälper ju inte här, ser jag ju. Nej, men det finns ju kanske lite föremål ändå som det kan finnas lite kunskap kring. Ni har ju en egen stiftelse tillsammans, Zelmerlöw Björkman Foundation, dit vinstpengarna ska gå. Ni ska få berätta mer om den sen, men Jonas, nu har ju du ett rykte om dig. Oj. Det här är ju domaren. Ja. Ja, och jag vill bara varna dig för att hon är lite av en besserwisser. Ja, okej. Okay. Ja. Skulle det kunna bli ett utbrott ikväll, eller? Man vet ju inte. Det beror ju på helt och hållet hur det går. Jag är sjukforskare också. Ja, jag vet. Jag tar pulsen. Jag ska försöka hålla mig lugn mot domaren idag. Vi satsar på ett brysselsteg istället. Ja, bra, bra, bra. Bra. Hörrni, det här kommer alltså gå till så att ni har 8 föremål framför er. Ja. Det gäller för er att lista ut vilken som är dyrgripen. För att göra det ska ni kicka ut resten av spelarna tills bara ett återstår. Ja. Och värdet på det kommer ni alltså att vinna i rena pengar. Mm. För att ni nu ska få ett hum innan ni ska ta era första beslut så ska Karin ge er laguppställningen i kort version kan man säga. Absolut. Varsågod. Härligt. Kör. I kvällens galleri har vi ett gustavianskt golvur, en vinylskiva med Charles Manson, Ingmar Stenmarks OS-dräkt från 1980, ett diamanthalsband från 1700-talet,
en kinesisk porslinskanna från tidigt 1900-tal, ett par nygustavianska kandelabrar, Kents signerade elgitarr, ett skrivbordsset av Pierre Jeanneret. Ja, både Ingmar Stenmark alltså och Kent i kvällens galleri. Och värdet sträcker sig alltså från 500 kronor hela vägen upp till en halv mille. Och det är dit vi vill att ni ska ta er ikväll. Ja, och ni ska ja. Få börja med det nu och välja ut det ni tror är högst och lägst värderat. Vi börjar okay. med dyrgripen då. Ja, ja. Mm. Vad säger du? jag tror ju automatiskt att diamanthalsbandet på 1700-talet låter ju dyrt. Ja, det, jag håller med. Vi värderar den högst. Okej. Okay. Ja. Och vad tror ni är minst värt då? Frågan om den där urtavlan eller alltså. Jag skulle kannan tycker jag lite inne på, men det ja, eller kan väl vara en bra mix i att kanske ha från start. Mm. Vi har ändå möjlighet sen att välja lite. Ja. Ja. Så gör vi. Ja. Så gör vi. Okej. Okay. Då ber vi att få ner diamanthalsbandet till pedestalen och den lilla kannan till värderingsbordet. Och vi börjar med ägaren till diamanthalsbandet. Berätta mer. Ja, det var min gudmor som fick det här som morgongåva. Fantastiskt mycket. Och sen hade det hamnat då hemma hos dig. Ja. Mm-hmm. Morgongåva. Varsågod Karin. Halsband som detta kan lyfta vem som helst bara det bärs rätt. Någon donna på 1700-talet trollband sin omgivning när hon bar det här. Det var stora, helt osannolika peruker. Och de var pudrade i fejan. Det var helt kritvita i snudan som vi säger i Skåne. Ja, det gör vi. Får vi komma fram? Mm. Här har ni, förstår ni, ett riktigt litet mästerverk på 1700-talet. Stenarna är infattade i silver på framsidan. Och det var helt enkelt för att det skulle gnistra mer. Och vänder vi på det här så ser ni att där är det på guld på den sidan. De här stenarna är gammelslipade diamanter. Så gjorde man för innan man fick briljantslipningen. Tillsammans 6 karat. Det här är elegant för en nätt elegant hals. Halsband för 1700-talet. Ja, ja. Perfekt. Mm. Ja, det är perfekt. Det är väl lite det som du har kollat på här. Okej, okay. Det är gammelslipat. Ja. Vad innebär det? Betyder det någonting bra eller dåligt? Vet ni, ni ska få diskutera detta, men innan ni gör det så ska vi få veta mer om den här. Ja. Det är alltså en kanna. Ja. Ja. Den tillhörde min mormor. Som hon fick av en väninna när hon bodde i Kina på 40-talet. Hon köpte den av en konsthandlare där. Mm-hmm. Det blev definitivt en snackis när hon hade besök hemma. Ja, men och det tror jag att det kommer bli här också. För att hon är ju söt och fin. Men ja, berätta mer Karin. Vill man ha igång snacket kring bordet, ja då dukar man med den här. Den här är av stilen att döma från Kina. Då talar jag om 1900-talets första hälft. Under den tiden så blev ugnarna bättre och man fick bättre bränningar. Dessutom så anställde man skickliga porslinsmålare. Så därför så kan porslin från denna tiden dra iväg. Alltså i Kina har man en tradition att tillverka kannor i alla möjliga slag. Den här lilla nätta amman, hon är gjord i porslin. Och då vet vi att det är Kinas vita guld. Röda läppar, lite rosiga kinder och en kjol då som är målad i det vi kallar för rosa blommorna kallas för famros. Hur vet vi hur gammalt det är? Var tittar vi? Först och främst stämpel. Var sitter de vanligtvis? Förmodligen under kjolen. Ska vi kolla? Där är ju... Ja. Det är någonting under kjolen. Vi kanske ska lämna det där. Men ingen stämpel med hallå i lådan. Nej, det kan man inte kalla det. Nej. Och här förstår ni, här fyller man på. Ja. Och det är så fiffigt förstår ni. Så här inuti så finns det en ventil. Så det inte rinner ut. Och man fyller på snippan så att säga. Aha. Eller snippan. Ja, precis. Jaha. Ja. Men vad kommer det ut då? Nej, vi kommer då ut genom... Det är ett hål där också, René. Det är ett litet hål där i tuttan. Och där är ett hål. Jaha. Fattar du väl? Okej. Ja, den som morgongåva. Porslinskanna, början av 1900-talet. Mm. Ja. Okej.
Är det dags nu? Nu? Det är dags. Vad tänker ni nu då? Ja, det känns ju som att rent spontant kanske vi... Jag tror vi kan vara undervärderade den här lite kanske ändå. Tycker du det? Ja, men alltså jämfört med de här två. Nej, men den där är inte värd mer än 500 spänn. Men du tror inte det? Nej, nej, nej. Inte med snippan under det. Vadå, det är stämpel? Det är ingen stämpel. Nej, men det är ingen stämpel. Det är ingen stämpel. Nej. Nej, och sen så visst, porslin från den tiden kan dra iväg. Ja. Sades visserligen, men ja. Det känns ju inte som att det här är ett speciellt verk. Det borde de ha kunnat göra. Kan man hitta på loppis. Jag tänkte precis säga det. Det finns många marknader i Kina. Det där är äkta diamanter. Även om de är gammelslipade och allt vad. Ja, ja, ja. Håller med. Så måste ju det vara värt mer. Det är jag helt enig om. För det finns ju ingen historia heller här. Nej. Nej. Ganska enkelt beslut tycker jag. Ja. Vi tror att den där är värd mindre. Ni skickar ut mindre kinesen. Värd. Yes. Ja. Mm. Ni är överens? Ja, absolut. Ja. Är ni säkra? Helt säkra. Ja. Helt säkra. Okej. Då ska vi se hur mycket den här lilla figuren är värd och hur mycket pengar som ni då går miste om i första omgången. Det får inte vara... Kom igen nu. Jo, shit. Fan vad högt upp det var. Ja. Kom igen nu då. Mycket bra, Börja. Riktigt bra. Men den är väldigt kul alltså. Ja. Ja. Ja, hälsa och tacka för att vi fick låna den. Stort tack för att du tog med den hit. Tack, tack. Tack snälla. Superbra början, killar. Ja. Verkligen. Det är så här ni ska jobba er uppåt helt enkelt. Ni får fortsätta i precis den här andan, välja ytterligare ett objekt. Mm. Nu tycker jag ju att vinylen känns som ett loppisfynd. Skulle lika gärna kunna vara. Det skulle också kunna vara 500 000. Ja. Okej. Har du någon annan? Jag är väl med lite med Ingmars skiddräkt. Mm. Om det inte den är 50 så kanske 25. Ja. Ja, men då tycker jag vi går på din magkänsla nu. Så nu tar vi Stenmark. Okej. Stenmark. Kör vi Stenmark. Ja. Känns fair. Ja, det här är kul. Du har ju självaste Stenis bredvid dig. Berätta mer om den. Den här ägs faktiskt av Pontus Gårdinger. Va? Han är ett jättestort fan av Ingmar Stenmark och när den här såldes på auktion för flera år sedan så kunde han inte låta bli. Pontus har alltså köpt Stenmarks dräkt. Intressant. Pontus, ja. Sådana dyrgripar. Ja, men precis. Ja. När körde Stenmark med den här? Ingmar Stenmark. Så visat bänkade framför tvn på 70-80-talet när han kastade sig ut i backen. Och medaljerna bara regnade över honom. Under sin karriär så vann han inte mindre än 86 tävlingar i storslalom och slalom. Mitt under 1980 så var det OS i Lake Placid i USA. Ingmar, han var i sitt esse. Efter första åket så ligger han några hundradelar efter. Han ger hjärnet. Och i andra åket. Woo! Alltså, ja. Vi vinner han över. Han vinner över Andrea Jensen. Några dagar senare är det dags igen. Filmer, han leder efter första åket. Men i andra åket. Ja! Han vinner igen. Och vad hade han på sig? Tror ni? Det var den. Snygga. Den här dräkten. Oj, oj, oj. Då får nu ni titta. Får vi komma. Här är alltså ett glimt av skidmode som det var då, 1980. Ja. Och så ser ni den lilla märkningen här, Måns. Mm. Ja, ja. Ja, där har vi signaturen. Ingmar Stenmark. Ja. Stenis vinnardräkt från OECT i Lake Placid. Fantastiskt. Prominens! Ja. Mm. Härligt. Är det fartrenne där bak? Prominens. Ja. Jaha, hörni, då har vi alltså Stenmarks gamla 80-talsdräkt mot ett diamanthalsband från 1700-talet. Ja. Mm. Nu har jag kanske inte alls samma relation som du har till det här, men jag känner ju att absolut att Stenmarks dräkt, och den ligger inte på 500 spänn, men jag tror kanske 10-25 tusen. Ja. Hade det varit hans skidor, tänker jag. Mm. Eller? Jag är helt enig med dig. Jag är... De där fina diamanterna där borta, de glänser mot oss. Mm. Så att jag tror också att den här skiddräkten hamnar på... Ja,
Jag tror faktiskt på 10:e. Mm. Så att vi känns ändå ganska överens på att vi tyvärr. Ni ska skicka ut honom helt enkelt. Vi älskar Ingmar, men vi måste skicka ut honom. Ja, ja. Ut för backen med Stenmark. Är ni säkra? Det är bara åk. Det är bara åk. Ja. Okej. Okay. Ja, då är frågan, hur mycket kan Stenmarks gamla dräkt vara värd? Naturligtvis ett internationellt samlarvärde på den här pjäsen. Och svaret, det får vi direkt efter pausen, så stanna kvar. Bytebyt som ikväll har celebert besök av Måns Zelmerlöw och Jonas Björkman som före pausen bestämde sig för att skicka ut Ingemar Stenmarks OS-dräkt från Lake Placid 1980. En legendar försvinner. Det är ont, men ni ångrar det låter inte. Ju inte lika bra när du säger det. Men ni har inte ångrat er? Nej, vi står fast vid vårt val. Mm. Okej. Okay. Då ska vi se vad den är värd. Och jag hoppas att vi får citera Lena Philipsson och säga jag ångrar ingenting. När vi nu får veta värdet. Det gör ont. Exakt. Jonas. Ja. 100 000 kronor. Där underskattade ni Stenmark lite en aning. Ändå. Nej, lite. Det var ändå snällt sagt. Ja. Men jag antar att Pontus sitter nöjd där hemma. Han blir nog glad. Han blir nog glad. Hälsa honom så jättemycket. Och tacka för lånet. Ska absolut tack för att du kom hit. Tack. Aj, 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 aj. Nej, det var lite synd, men ni har fortfarande en halv och en kvarts miljon kvar och de ska vi inte förlora. För pengarna som ni vinner ikväll ska ni då använda i er egen stiftelse. Berätta lite mer om den. Vi har en skola utanför Nairobi i Ngong Hills för 400 elever. Sen har vi ett internat för 104 tjejer som bor där också. En mödravårdsklinik och bygger en yrkeshögskola där och det är för de absolut fattigaste av de fattiga i slummen i Nairobi. Hur började det här? Hur kom det sig att ni startade den här stiftelsen? Jag tror vi båda har varit involverade i många olika projekt och känt att man gärna vill vara med och bidra. Och sen tror jag vi båda kände också att vi ville se kanske mer på nära håll. Ibland har man varit med och det har känts bra, men man har inte sett ett slutresultat. Nej. Och genom att vi nu har en egen stiftelse så vet vi exakt vad vi gör. Vad vi ska bygga ett klassrum, vi ska bygga vår mödravårdsklinik. Och så kan vi också visa upp för alla de som är med och stöttar oss att det här har vi också gjort. Och ni är också där på plats. Varenda krona. Ja. Ja, ni är där på plats. Ni är där typ två gånger om året. Ja. Ja. Och det är fantastiskt att se vad som har hänt där och framförallt den tacksamheten som de här barnen känner och det hopp och den framtidstro de har. Ja. Det är otroligt. Ja, vad häftigt. Om man vill vara med, absolut. En applåd. Om man vill vara med och stödja er stiftelse, hur kan man göra då? Ja, enklast är väl att gå in på vår hemsida. Mm. ZB Foundation. ZB Foundation. ZB Foundation. Ja, då finns det all info där. Bra. Bra arbete. Viktigt då att dra in lite extra pengar ikväll. Ja. Mm. Ja. Och det är dags för nästa val. Ja. Varsågoda. Jag är lite livrädd för de här musikaliska elementen. Guran. Eller är det så att vi överskattar dem? Alltså, jag tror vi gör det. För Guran är ju en Epiphone och inte en Gibson. Vilket är lite så lågtidsvariant. Ja. Fast du vet, ni Kent-fans är ju galna. Ja. Ska vi ta gitarren? Ja, jag tror nästan det faktiskt. Vi tar gitarren. Mm. Och den ser ju cool ut, precis som du. Berätta. Ja, den här gitarren är ju tyvärr inte min. Nej. Men den tillhör musikaffären Pet Sounds. Ja. Det är så att de fick den som en gåva av skivbolaget för att de sålde så otroligt många Kent-skivor. Aha. Och du får berätta ännu mer, Karin. Mm.
Nu alla Kens fans, this is for you. Gitarren som har signerats av alla medlemmarna i bandet. Kent Eskilstuna-bandet som blev ett av Sveriges mest kända band. Deras poetiska och lite melankoliska texter, de gick hem. Priserna bara regnade in. Det var Grammisar, det var årets popgrupp. Och dessutom så sålde plattorna dubbelplatina. På Skånegatan här i Stockholm på Söder, där ligger det ett Pet Sounds. Det är en riktig skivaffär. De har legat på en topplista över världens 10 bästa skivaffärer. Du sa precis det rätt. Det här är alltså en Epiphone, eller hur? Står här. Det visste du. Ja. Det är en av de äldsta och mest välkända gitarrtillverkarna i USA. Och tittar vi här, alla bandets autografer. Ja. De sjöng bra, men handstilarna kan de jobba lite mer på. Epiphone, signerad Kent. Ovärderlig för alla fans. Ja. Mm. Ja. Ja, det är inget snack. Vad har du för gitarr, Måns? En Gibson 335 har jag. Okay. Och jag tror att då de här är massproducerade och det är inte de riktiga Gibson. Nej, just det. Mm. Ja, jag kan ha fel. Det har alltid låtit lite sämre med Epiphone bara. Ja. Och det är ett skivbolag som har gett den till Pet Sounds. De ger ju inte bort en gura för 250 000 till Pet Sounds. Nej. Och den står alltså mot ett diamanthalsband från 1700-talet. Ja. Nej, vi kanske... Nej, men alltså, nej, diamanterna står i sig. Eller? Ja. Jag skulle ju helst ha kvar diamanterna. Ja, du har kvar dem. Ja, precis. Då, ni är överens. Då slänger vi Kent-gitarren. Är ni säkra? Ja. Ja. Okej. Okay. Då ska vi se vad en sån Epiphone-gitarr kan vara värd med då Kents autografer på. Och hur mycket pengar som ni går miste om nu. Uff, kom igen nu. Aj. Kom igen nu. Ja då. Mycket bra. Ja, men det är bra. Det är bra. 25 000 kronor. Ja, men det är ju en stycke musikhistoria. Och stort tack för att du tog med den och hälsa gänget på Pet Sounds. Absolut. Och tacka för lånet. Ja, härligt grabbar. Det är fortfarande inte lätt att veta vad som är 500. Nej, jag vet inte vad 500 är. Nej, man blir inte klokare. Nej. Trots att det har försvunnit några. Hörrni, det här var väldigt bra. Ja. 25 000 försvann där. Men det är ju också jäkligt oroväckande när vi tittar på den där värdestegen. Att vi har 500-ringen kvar. Och även det som är värt 10 000. Hur tänker ni nu när ni ser på vårt galleri? Jag ska bara säga, det som är intressant är att vi har haft... Vi är nyligen uppe 2 gånger. Mm. Och vi har tvekat. Ja, men jag tror att den kan vara... Jag blir mer och mer så här. Den är nog värd någonting. Ja, det är det. Ja. Ja. Jag tycker vi ska plocka ner kandelabrarna. Aha. Ja. För att det där skulle lika gärna kunna vara ett loppisfilm för 500 spänn. No offense. Nej, alltså... Ja. Mm. Då tittar vi mer på det. Ja. Ja, 2 stycken. Ett par till och med. Berätta. De här fantastiskt vackra kandelabrarna är min exman som han har ärvt efter sin far. Jag tycker de är jättefina. Jaha. Mm. Okej, okay, Karin. Kör, det här är mammas gata. Då tänder vi till igen. Ja, just det. Nu begär vi oss till sekelskiftet 1800-1900. Den nygustavianska stilen. Det är då när industrialismen har gjort sitt intåg och köpmännen vill glänsa och visa sin rikedom. Då förgyller de tillvaron med kandelabrar som de här. Materialet är, ni ser, det är vit kararamammas på i foten. Och sen har vi förgylld brons. Vi har regelbundna bordar här vid pärlborden som kommer igen lite överallt. Och dessutom har man små festonger här. Tydliga nygustavianska drag. Och så lite extra kvalitet är när man ser de här bronsinfällningarna i marmor. Handhugget. Man skulle kunna säga, det här är en ljus historia med extra allt. Kandelabrar från sekelskiftet. Vad innebär när det är nygustavianskt, till skillnad från gustavianskt? När är det gustavianska perioden, Nyberg? Vi behöver inte repetera. Nu är det 1700-talet, det här är nygustaviansk stil, skiftet 1800-1900. Mm.
fake gustaviansk skulle vi kunna kalla det. Och den är gjord i brons. Gjord i brons, förgylld. Men det betyder absolut ingenting. Eller? Nej. Det tror jag inte. Jag tycker vi slänger dem. Ja. Nej, du är tveksam. Nej. Diamanter mot brons. Ja. Det låter ju självklart. Visst gör det. Men det var inte diamant i Ingmars dräkt heller. Det vet man aldrig. Ja. Och sen är det väldigt kantstött. Alltså, ja, det är det. Jag tror ju, det är inte mer än 50 000 för de här två. Det kan du hålla med. Jag håller med. Alltså, jag har svårt att se att det är någon av de två högsta i alla fall. Jag tror det här är 500. Så att vi släpper de här. Är ni säkra? Vi är säkra. Okej, vi skickar ut kandelabrarna, de nygustavianska, från alltså sekelskiftet 1800-1900 och ser vad de är värda. Och hoppas att det är någon av de tre lägre beloppen som nu försvinner. Detta, har du en dålig känsla här nu? Nej. Jag har en bra känsla, jag vill bara att det ska vara långt ner. Ja, precis. Det är det. Ge oss en 500 nu. Kom igen nu då. Yes. Mycket bra. Yes. Härligt. 10 000 kronor. Oj, oj, oj. Ja. Men 10 000. Han kan få behålla dem. Ja, exakt. Eller hur? Tack för att du tog med dem hit. En stor applåd för dig. Tack. Hörrni, det kan bli en väldigt, väldigt svettig andra halvlek. Måns och Jonas kan gå härifrån med en 500 000. Men det kan bli bara 500 kronor. Stanna kvar. Vi är alldeles strax tillbaka. Mästare presenteras av Bynk, lån, kredit och kort. Ja, ni är välkomna tillbaka till Bytt i Bytt, där dubbelspelarna Måns Zelmerlöw och Jonas Björkman har rensat halva vårt galleri. De har 4 objekt kvar. Det vi vet är att ett är värt en 500 000 och ett är värt 500 spänn. Ja, så det är väldigt svettigt. Men det har ändå gått väldigt bra på slutet, tycker jag. Mm. När ni tittar upp i galleriet, vi har då ett golvur, vi har en vinylskiva och vi har ett skrivbord med stol. Och på pedestalen har vi ett diamanthalsband. Hur tänker ni nu? Jag känner att jag skulle nästan vilja utmana mot någon av de större. Kanske ta antingen skrivbordet nu eller urtavlan. Ja, du tänker större så. Ja. Jag tycker skrivbordet också. Ja, men då tycker jag det. Är dags för skrivbordet. Ja, det är dags för skrivbordet. Och det här är ditt skrivbord och din stol. Ja, men det är det. Ja. Jag började med att jag köpte stolen för några år sedan och sen i samband med en flytt i större lägenhet så kunde jag äntligen köpa skrivbordet också. Ja, du är lite designintresserad. Ja, kan man minst säga. Det kan man minst säga. Ja, det här tycker jag är assnyggt. Det är kanske inte din favoritstil, men det är absolut min. Berätta mer, Karin. Det här är möbler som verkligen har varit ute och sett världen ända bort till Indien. Har ni hört talas om Le Corbusier? Ja. Bra. Le Corbusier tar namnet Le Corbusier när han flyttar till Paris. Men hans kusin, Pierre Chenery, han behåller sitt namn. Alltså det var så att de här två kusinerna, de jobbade tillsammans även om det var Le Corbusier som gjorde mest väsen av sig. Efter andra världskriget får de uppdraget att göra den nya drömstaden Chandigarh i Indien. Det här blir ett av de mest ambitiösa arkitektprojekten. Och Pierre Chenery, han hinner rita och göra massa möbler. Det han använde som material var framför allt teak. Och varför det? Jo, för det fanns ju lokalt. Yeah. Stol och bord har lärt stått på universitetet i Chandigarh. Men vad händer med det universitet? Det går i konken. Så kan det gå. Det här är en klassisk modern stol som skulle visa det nya Indien. Så här 70 år sedan har det fått en ny hype och är hur inne som helst. Som ni ser, materialet här. Vill ni komma? Ja. Vi tittar här på stolen. Det är kanske det vi ska starta med. Den här har blivit en rejäl klassiker.
Materialet som ni ser är träslag teak med rotting i rygg och sits. Och här ska vi se, det är märkt CH som står för Chandigarh. Och resten är, det kan man säga, ett inventarienummer. Och här har vi samma. CH står också för Chandigarh. Okay. Säker proveniens, original, Pierre Chenery. Ja. Gamle Pierre. Så pojkar, nu får ni gå tillbaka till era platser. Herregud. Lektionen är över. Tackar. Det är skönt, det är inte så långa lektioner. Så har du någon upplaga av det här? Man kan säga så här, det har producerats en del. Man vet inte exakt hur många. Okej. Okay. Ja, jag tror ju inte det här är våran 500 i alla fall. Det ställer till det lite i mitt huvud. Ja, det gör det. Hur då? För jag trodde att det här var 500-ringar och då hade resan känts mycket lättare på något sätt. Du trodde det här var 500 kronor? Ja. Ja, men så ett blocket fynd liksom. Men om han har sparat ihop till det. Vem köper en stol för att sen liksom skaffa själva bordet? Då är det ju lite speciellt. Diamanthalsband från 1700-talet är det som är tronar på pedestalen. Och så det är har vi detta. Trä. Ja. Alltså logiken i mig säger ju att diamanter är fortfarande diamanter. Och det finns ett visst antal i världen. Teak, det finns ju gott om. Ja. Jag skulle hellre vilja än en gång behålla. Mm. Ja, vi slänger bordet. Ja, det gör vi. Vi slänger bordet. Har ni bestämt er? Ja. Vi har bestämt oss. Är ni säkra? Ja. Ja. Okej. Pierre Chenery från 1955. Det var någon som tjoade när ni tog ert beslut. Men det var några i vår publik som uppskattade det här till kvällens dyrgrip. Jaså. Kul för dem. Ja. Alltså det här är värre än Idol. Kom här, det är resultat. Kom igen nu. Vem tjoade? En halv miljon kronor. Jävlar. Visste du att det låg så här högt? Nej. Nej, du visste inte det. Vad trodde du själv? Ja, lite mindre. Lite mindre. Ja. Men det är svårbedömt. Ja. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Sliter med hälsan. Jävlar hörni. Det var inte bra. Nej. Där klantade du till det, Måns. Det kan man faktiskt säga. Det blev dyrt. På något sätt är det skönt. Det är skönt att den är borta. Så. Ja. Man rev kan vi inte plåstret. Drömma om den. Ja. Nej. Men det vi har är då ett golvur, vi har en vinylskiva och vi har då det här diamanthalsbandet. Hur tänker ni nu? Alltså, vinylskivan är ju det är Charles Manson, mördaren. Men sen har vi det golvuret också. Mm. Du får bestämma. Jag missade ju den här. Ser den är ståtlig och fin uttavlan så att förhoppningsvis lurar den oss så att inte den är värd så mycket. Ja, du ser också ståtlig och fin ut. Tack. Bredvid ditt golvur. Berätta mer. Det här golvuret står på en herrgård som ägs av en bekant till mig. Jag är ofta där och jag brukar alltid ställa mig och beundra det och älskar det väldigt mycket. Där ser man. Han står och beundrar det och det gör väl du också, Karin? Yeah. För nu blir det Gustavians. Nu så har vi ett klockrent objekt. Vi har ett golv från den gustavianska tiden. Och då var ju klockor som de här hur inne som helst. Det här var ett statussymbol i de fina salongerna. Vi talar om slutet 1700-talet.
Vi går från den föregångna periodens rokokonsformer till den enklare, strama gustavianska perioden. Jag brukar säga så här, det är ungefär som att tillbringa ett år på Viktväktarna. Kom och titta. Det var också ganska vanligt att man efterliknar marmor. Så här har man en efterliknande målning av marmor och sten. Dessutom så har vi en annan bergare som heter porfyrimitation. Det hade man under slutet av 1700-talet och i början av 1800-talet. Svensk bergart. Och allra längst ner så ser ni fossingarna. Det ska precis se ut så här. Lejontassar. Ser ni? Ja, också i trä. Skuret i trä, allting. Klockan här är signerad av en urmakare som heter Johan Nyberg. Han verkade i Stockholm. Han tillverkade ur för slotten och det rigaste i samhället. Ja. Jag vill bara lägga till, det här är helt i originalmålning. Oj. Här ser ni allting som håller. Ringer du någon liten klocka här nu? Nej, det gör det inte. Gustav Jans golvur. Urverk av Johan Nyberg. Ja. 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 Och med på de nivåerna vi har kvar så blir man ju inte alls trygg. Jag var ju helt säker fram till att jag såg urverket att det var 500. Det såg ju fint ut. Ja, det såg fantastiskt ut. På pedestalen alltså ett diamanthalsband i guld och ett golvur, båda från 1700-talet. Ja. Där, det säger ju hela grejen. Båda är från 1700-talet. Det där är återigen trä. Mot diamant. Det gick ju bra sist, Jonas. Ja. Nej. Jag hoppas det här är 50. Och sen... jag tror vi måste slänga bort. Det här vi får chansa lite, tror jag. Okej, okay, vad vill du slänga? Vi tar bort den här urtavlan. Ja, det gör vi. Ja. Är ni säkra? Ja. Ja. Okej. Golvuret från 1700-talet, signerat Johan Nyberg, ska ut ur spelet. Frågan vilken klocka det ska vara. Wow, 50 000 kronor. Tack så hemskt mycket för lånet. Jag förstår att du beundrar den. Och det här, mina vänner, har ju skapat en otroligt spännande final som vi har framför oss. Två objekt kvar. Ena är värt 500 kronor, det andra 250 000. Är det diamanthalsbandet eller en gammal vinylskiva? Ni måste se slutet. Vi är strax tillbaka. Böcker, garn och leksaker på nätet. Och glasögon all inclusive. Abonnemang från Synoptik. Välkommen tillbaka till en rysarfinal här i Byte. Måns och Jonas står inför sitt sista beslut. Vi har två objekt kvar. Vi har ett diamanthalsband här, vi har en vinylskiva i galleriet. Ett är värt 500 kronor och ett är värt 250 000 kronor. Vi tycker inte det är lika roligt som du. Nej, ingen press, men det är ju liksom 100 barns framtid vi har att spela med här. Ja. Vad skulle 250 000 betyda för er stiftelse och... Det innebär ju i princip att vi kan bygga två helt nya klassrum och få in ytterligare 80 elever på skolan, vilket vore fantastiskt såklart. Det är alltså med andra ord ett hyfsat viktigt beslut ni har framför er. Ja, det är det. Så det känns ju kul. Nu, innan ni då ska få ta det så ska vi då äntligen få höra mer om den här vinylskivan. Ja. Och vi börjar med ägaren, berätta mer. Det är faktiskt min vän som samlar på vinylskivor som var i Brooklyn. Och när han då var där så fick han se den här som var så pass udda att han var tvungen att slå till. Okej. Ja, det är ju en udda skiva det här, Karin. Berätta.
Nu ska ni få lyssna på ondska och riktigt obehaglig ondska. Vinylen här är av mördaren Charles Manson. Han var en amerikansk brottsling och kultledare för The Manson Family. Hela världen ryste. Fyra medlemmar av Manson-familjen bröt sig in i Sharon Tates bostad, mördade henne och alla hennes vänner som var på besök. Manson blev fälld för mord och planering av mord. Och han får livstidsfängelse, så han dör i fängelset 2017 och då är han 83 år gammal. Men om vi nu ska prata om den här skivan. När Manson och hans sekt grep så ville Manson ge ut en skiva. Kanske var det för att han ville ha råd till en bra advokat. Resultatet ser vi här. En vinyl från 1970. Och tar vi ut skivan så ser den ut så här. 13 sånger composed and performed by Charles Manson. Så här lät det. Fin röst. Den var ju ingen succé när den släpptes. Det såldes cirka 300 exemplar. Så någon bra advokat hade han inte råd med, men det hade nog inte hjälpt ändå. Vinyl, 13 spår med en av vår tids värsta seriemördare, Charles Manson. Ja. Jag sa ju redan tidigt att det här trodde jag var loppisfyndet. Ja. Mm. Det skulle ju vara surt att den här mannen är värd 250, men... Ja, men alltså jag ser inte varför den här skulle vara värdefull. Nej. Den är signerad, den har ingen historia eller proveniens. Mer än att han är ju lite sjuk i huvudet. Ja. Det skulle kännas lite frustrerande också om vi har ändå haft en tanke på att diamanthalsbandet där, vi gissar då på 50. Ja. Men vi har ju aldrig ens funderat på att det skulle vara en 500. Nej, det vore ju bizarrt. Och jag skulle om äkta ju... diamanter, hur gammelslipade de än är. Ja. Bara är värda 500 spänn. Så om inte du känner något annat så är jag helt med på att vi behåller det så här. En vinyl kostar ju 200 spänn att köpa. Ja. Typ. Och den kan man ha lite samlarvärde, så 500 spänn är väl rimligt. Vi köper det. Ja. Är ni säkra? Ja. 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 Jonas och Måns placerade diamanthalsbandet på pedestalen, det första de gjorde. Och nu ska vi då äntligen få reda på hur mycket det är värt. Summan som nu kommer visas på skärmen, det är den ni vinner. Och alltså värdet på halsbandet. Ja, en 5-sets-match hade man ju lätt tagit nu hellre. Kan ni det här med gammelslipning? Kom igen nu! Ja! Grattis! Jättehärligt. Tack! Så jävla bra ju! Snälla! Väldigt bra spelat! Hur känns det? Ja, det känns så bra. Ja. De här pengarna kommer att göra så stor nytta där nere. Ja, det är vi så glada för. Stort grattis grabbar och lycka till i fortsättningen! Så ska en diamant slipas. Så ska den se ut. Men vi får ta den till guldsmedsaffären. För de kan ju lära sig köpa diamanter till tösorna. Ja, det var så. Ja, tack för att ni har tittat. Vi är snart tillbaka igen. Ha det gott. Ha det gott. Hej. Hej.